Simone, kan du beskriva hur sista sträckan var för dig? Ja, det var otroligt fint i skogen och det gick jättebra för mig. Så jag kände redan i början att jag hade pick up en och tekniken satte verkligen. Och gjorde bara ett litet misstag, men jag är jättenöjd och mycket stolt att jag hade ett så bra lagresultat och kom bästa svenska lag. Så det är kul. Och det här lär vara OK-tisarens kanske allra bästa resultat i 10 milen någonsin. Hur känns det? Ja, det känns jätteroligt. Och jag hoppades ju att jag kunde bidra med lite erfarenhet. Men det behövdes ju också de andra som gjorde ett jättebra utgångsläge för mig. Och jag tror vi kan vara stolta alla. Grattis hela laget. Tack ska du ha.